Nu skulle jag vilja säga ett ord till Hans-Olof Svensson Schulle som leder syskonringen. Han har något att säga. Här. Tack så mycket. Trevligt att vi gör det här igen. 6 oktober 2015 var det senast. Så nu kör vi. Jag ska säga, now we drive. Vi ska ta och fira utbildningen Fyrfar lever. Det är väl så att syskonringen har firat 30 år. Och vi hade en jubileumskonsert 16 november. Och i år så firar Älvsborg 50 år. Så ett Fyrfar lever för syskonringen och Älvsborg. De lever, hyppi! Hurra! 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 Thank you.
Alla ni andra som jobbar med det här, det är fantastiskt. Tack så hemskt mycket.